Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska Utmaningar och en jätteglad Alla Hjärtans Dag på er. Jag tänkte fira till ett med en liten Alla Hjärtans Dag-present, lite geléhjärtan. Den här lilla rackan väger hela 450 gram. Det är en rejäl pjäs för att vara så liten ändå. 58 gram socker per 100 gram, så det är ganska mycket socker i en sån här. Vi öppnar upp och kollar. Ja. Luktar väldigt gott, gör de. Ska jag hälla upp dem på en tallrik kanske? Ganska många måste jag säga. Väldigt mycket. Och jäklar vad de väger. Till det här tänkte jag faktiskt dricka lite vatten. För ja, varför inte? Jag hoppas att ni inte behöver äta upp allt det här själva om ni har köpt en sån här pjäs. Utan att ni kan dela med er, för det är ju det som är tanken. Och ja, jag kommer dela med mig om någonting sen. Så det. Men för skojs skull, vad mer passande kan man göra än att äta geléhjärtan på en Alla Hjärtans Dag? Vi kör väl igång här. Jag har en liten timer som inte funkar. Five, där! Hej då! Så! Skål då! Ha det så bra nu! Det var inte så lätt av de här. Jag tänkte att det här är väl bara att svälja ner med en nafs, men nej, det var jobbigt då. Ja, 5 minuter 49 sekunder. Jag får säga att det var dugligt. Jag känner inte så mycket smak faktiskt. Jag brukar tycka de är väldigt goda annars. Det var knappt så jag tänkte på det överhuvudtaget när de smakade. Det rev till ordentligt i halsen, men ja, jag fick ner dem. Skaplig tid och ja, jag måste vara nöjd över det där tycker jag ändå. Det var väl allt. Hoppas ni har det så jättebra nu. Visa jättemycket kärlek till varandra och ta hand om er allihopa. Vi syns till nästa gång. Tack för att ni tittat. Hej då.